Maud Solveig Kristina Wikström. Hur kommer det sig att denna lilla söta rulta en dag ska bli världens mest berömda Bondtjej? Det här historien börjar på Malmudden i Luleå. I det här huset, det här lilla Maud växer upp. På den här platsen låg tidigare Skurholmsskolan och det var här som Maud började första klass. Och här lärde hon sig snabbt att, precis som i agentlivet, var det viktigt att hålla tand för tunga. Längst bak sitter Maud, lite längre fram bästisen Elisabeth. Och som en vakande hök, kanske som KGB eller Stasi, står fröken Ailey Lund, den stränga, och vakar över församlingen. Och om någon sa någonting fel, om någon i klassen svor, ja, då fick man rast gå ut och tvätta munnen med tvål och vatten. En riktig Bondfilm kräver ju sina biljakter, men nu fanns det inte så där jättemånga bilar i Luleå just på 50-talet. Men som tur var fanns det massor med sparkstöttingar. Så Maud och hennes kompisar jagade helt enkelt varandra ner för just den här backen med sparkstöttingar. Det var också action. Och så behöver vi naturligtvis farliga hemliga agenter också. Och det är klart att det kan funnits ryska spioner i Luleå på 50-talet. Det är till och med ganska troligt. Men det var inte de som skrämde lilla Maud. Nej, Maud var betydligt mer rädd för Finn-Maja, den lilla arga kärringen som bodde i en stuga här borta någonstans. Apropå kärring förresten och apropå påsk. En agent behöver ju hemliga förklädnader. Ska vi se om du kan lista ut var någonstans Maud är på den här bilden. Säpo menar att Maud faktiskt var så skicklig att hon kunde klä ut sig till kaffekanna. Ja, de säger också att hon var så otroligt skicklig att hon till och med kunde klä ut sig till två kaffekannor. En Bondkvinna måste ju kunna försvara sig och det löste Maud genom att gå med i skridskoföreningen Thule. Och det visade sig vara en perfekt täckmantel för någon som alltid vill gå omkring med två rakbladsvassa, dödliga vapen. Nu börjar vi ana vart det barkar här. Maud, du kommer snart bli Maud Adams, världens mest kända Bondkvinna. Men först måste du naturligtvis träna på dina detektivkunskaper. Elisabeth, vad var det egentligen ni gjorde här ute på barngården i Luleå? Sökte ledtrådar. Och ibland ropade de att flickor går bort ifrån spåren, det är farligt. Det är klart det var livsfarligt här. Det var ju massor med järnvägsspår, det var livsfarliga ledningar i luften. Men vad var det egentligen ni sökte? Spänning. Hög spänning.